Hej, välkomna till Crash Bandicoot 4, It's About Time! I fönstret så klarar av banan Out for Launch och även en flashback-ban som hette Nitro Bounce Crate Test. Den var rätt tuff faktiskt. Idag ska vi gå till, vi ska inte gå till nästa bana, men vi ska gå till den här banan, Shipping Error. Och ja, vi kommer få styra Neo Cortex, för det är ju en sån här timeline-bana alltså. Och den kommer ju påverka den banan vi precis klarade av i förra avsnittet. Så är det ju. Det minns jag till och med att det var någonting någonting i mitten av banan ungefär som hände. Som hade med, ja men, Neo Cortex att göra faktiskt. Så vi får väl se vad det är vi ska göra helt enkelt. Got to find that ship! If I only hadn't replaced my blaster's teleport with that hairdry function! Det kanske han inte borde gjort. 230 lådor. Inte överdrivet mycket faktiskt, så det skulle ändå kunna gå och fixa. Okej, så nu ska vi se. Man kunde inte flyga. Vad var man kunde göra med honom ens då? Där har vi en sån förresten. Ganska gömd. Nej, inte riktigt kanske, men... Oh, yikes! Där tror jag missade någonting, va? Ja, det gjorde jag ju. Okej, vi ska försöka att typ göra något sånt här. What? Det går ju inte. Och man kan inte walljumpa eller någonting. Nej, vi får nog bara gå vidare på banan. Okej, what? Vad ska vi göra där? Väldigt oklart. Okej, så jag glömde bort att vi har en dash. Så troligtvis ska man väl göra något sånt. Precis. Jag glömde bort att jag hade den det movet liksom, så kan det vara. Ja, kan vi skjuta honom? Hallå? Kanske bara ska jag göra så. Men frågan är om vi inte missar grejer nu, eller? Kanske inte. Ja, det där var inte så jättesmart i för sig. Okej, vi prövar igen, så det borde väl bara räcka med ett hopp sådär, ja. Och då är frågan nu då, hur ska vi göra här? Är det bara att göra så kanske? Ja. Och så får vi droppa ner hit. Och nu ska vi se då. Nu måste jag gå tillbaks, tror jag. För... Ja, precis de här lådorna. Just det. De är nog ganska lätta att missa, kan jag tänka mig. Men... nej, det gjorde jag inte. Då ska vi se. Ingen dörr här. Nope. Då ska vi väl... Ja, men göra något sånt här, kanske. Åh, det var nära att jag dog där. Okej, nu är det väl bara att göra... Oh my god. Ja, det där var väldigt tur. Okej, vi kör igen. Så kanske checkpoint. Härligt. Kan vi skjuta honom och då har vi en sån. Frågan är vad som finns här. Ett block. Ja. Jag vet inte riktigt varför de gjorde så, men det gjorde de i alla fall. Vi ska se, man kan väl... Eller var det nu? Okej. Så det är stenblock. Och sen... eller what? Varför är en sån? Det ska väl inte vara, eller? Jag vet inte. Ja, vi går vidare. Vi har en snubbe där borta som vi kunde döda. Samma sak här, han blir typ is eller något sånt. Jag vet inte riktigt. Wow, där är det lätt att dö. Men okej, lite TNT. Vi tar väl och spränger dem då. Och så går vi vidare i banan. Oj. Hur ska vi liksom... Hur ska vi lösa det? Okej, vi prövar väl igen då. Så kanske. Och så måste vi väl typ göra så. Ja. Och då gäller det att ta den där, precis. Och så kanske... där missade jag en låda. Yikes. Om vi har tur, yes, vi hade faktiskt väldigt tur. Där hade vi dock inte lika tur, men... nu vet jag ungefär vad jag ska göra. Okej, så nu har jag en plan. Så jag vill gå typ hit någonstans. Kanske till och med där. Och sen bara... Gör något sånt, precis. Oj. Tur att jag hade en extra hit där. Annars hade jag varit död. Men vi gör väl så. Okej. Ännu en sån här snubbe. Vi bara skjuta honom då. Ja, lite nitro. Bort med er. Kan vi få någon checkpoint nu kanske? Yes, det får vi, va? Jajamän. Checkpoint. Och det gäller väl bara nu egentligen att göra en dash där, ja. Okej, så vi ska alltså... Gör lite plattformar här. Det är ju dock... Okej, så de här blir såna. Nice. Då kan vi studsa på dem. Boink.
Boink. Okej. Okay. Ah, jag såg inte den där. Okej, okay, då ska vi se nu då. Vi ska väl helt enkelt bara undvika honom. Och ja, vi ska väl bara göra så, va? Och så boink. Och så. Och så tillbaks. Okej, okay. Då har vi dem här nu då alltså. Och då skulle vi kunna... Det är ju någonting där borta förresten. Hur kommer man dit? Ja, det gör man oss sen. Men vi måste först och främst upp hit. Ja, vad ska man säga? Jag tänker att... jag måste typ träffa den där, va? Så ja, precis. Men nu kan vi ta oss över dit. Och så skulle vi kunna träffa den igen. Men frågan är om vi verkligen kan komma upp dit. Inte just nu i alla fall. Vi måste då vänta lite med det. Men, oh shit, jag såg inte ens det där skottet. På något sätt så överlevde jag dock. Okej, vi tar bort dig. Så, och så tänker jag att vi måste bara slå på den. Och så väntar vi ut annars. Så, vad händer nu? Okej, lite sådana grejer. Det borde väl bara räcka så, precis. Och så kan vi inte skjuta så här nu. Och så boom. Perfekt. Ja, kan man... Ja, det blir bara sån. Okej. Lite random typ vilka som blir såna och vilka som inte blir, men... ja. Nu ska vi se här. Nu gäller det att inte dö, känner jag. Spontant. Och då känner jag att jag helst vill... jag vet inte. Så, precis. Kan vi träffa dem igen och vänta lite, för jag vill verkligen inte dö dem där. Det skulle vara ganska jobbigt. Så ja. Ja, det blir väldigt långt bort nu, men det får vi ta. Oh, jag vill gärna vänta ut ett skott från honom. Så ja. Fast det där är alldeles för långt. Alltså för långt ifrån. Så vi får ju justera den lite. Kan vi ta oss upp här nu? Jag vet inte, kanske. Så någonting. Lite bättre. Nu då. Så ja. Och så kan vi ta dem här. Så där. Det var väl allt där egentligen. Okej. Okay. Då går vi vidare. Yikes. Okej, vi försöker igen. Jag vet inte riktigt vad jag höll på med innan, men... ja, vi kan väl skjuta honom så. Och så går vi väl förbi. Oj, här har vi en sån. Oh my god, de där är alltid lika läskiga. Ja, vi går väl framåt. Jag tror vi är klara med den här delen av banan nu. Jaha. Precis, och det var ju nu då som, ja, som det hände då i originalbanan. Ja, jag tror inte det är värt att backtracka någonting, va? Man har inte behövt göra det i någon annan bana i alla fall, så vi antar att man inte behöver det här heller. Okidoki, då har vi i alla fall checkpoint nu, vilket är ganska skönt. Lite mindre press så. Men ja, så gör vi väl någonting då. Här blir det dock lite svårare kanske. För vi måste väl göra något sånt, precis. Oj. Nu tycker jag vi bara vi undviker dem där, så någonting. 83 lådor har vi just nu, det är helt okej, helt okej. Okej, bam. Vi går vidare hit. Jag tror inte det är några lådor som jag missar just nu i alla fall. Okej, jag klarar det där, gött. Ska vi väl göra något sånt? Vi ska väl egentligen bara hoppa över här. Okej, en sån här stumme. Oj. Get wrecked. Då gör vi så. Och så går vi vidare. Okidoki. TNT. Jag tror jag ska göra så. Och sen bara hoppa över hit. Japp. Verkar vara rätt strategi. Okej, en till sån här. Eller, ja. En sån här UFO-grej typ. Boom, bort med dig. Jag tog dock damage, eller? Nej, jag tror inte det. Det var nog bara att den här power-upen försvann. Ja, vi går vidare. Så. Så. Och så. Så. Och så upp. Oj. Pro-gamer. Nu vill vi bara dodge den här egentligen. Så ja, perfekt. Och så ska vi dra till den där. Oj. De här är farliga, de där, kan jag säga. Men vi överlevde den i alla fall. Ej. Bonusrum. Då får vi en checkpoint. Det var även en checkpoint lite längre fram, men... ja. Man tackar inte nej till lite bonusrum, eller hur? Nu ska vi se här. Vi har 58 lådor här. Wow. Det är en hel del.
Och om jag minns rätt så var typ förra bonusrummet ganska svårt. Okej, hur gör vi här? Hur gör vi här? Jag tryckte... Okej, ja, det blev fel här. Men... hur ska vi göra det här egentligen? Det här känns som ett väldigt svårt, svårt bonusrum. Men... ska ju gå. Eller? vi får hoppas på det. Oj, oj, oj. Okej, det gäller väl att göra något liknande. Så, kanske. Det känns inte som att vi vill göra någonting med dem. Så jag tänker faktiskt göra så. Och så kan vi ju hoppa dit. Jag tror inte det är någonting längst upp där, va? Och så går vi vidare. Så någonting. Oh. Intressant. Intressant. Jag tror vi vill... Oh, det här är lite krångligt alltså. Ah, men jag tryckte ju en gång till. Alltså, det är lite märkligt med de här inputsen. För jag tycker att jag trycker liksom, men... spelet tycker inte det. Ja. Okej, så jag tror jag kom på vad det är för någonting. Alltså, varför mina inputs försvinner. Och det är för att man bara kan byta en gång i luften, verkar som. Vilket är ganska logiskt, egentligen. Man ska inte behöva mer så. Men, vi gör väl så här nu då. Boom. Och de borta, och... ja, det är väl bara att droppa ner på TNT där, va? Och nu borde vi bara kunna egentligen göra något sånt. Jep. Och så går vi vidare. Då ska vi se här. Vi kan ju droppa ner hit, antar jag. Slå sönder de tre lådorna. Och så tar vi oss upp dit. Oj, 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 det där var lite läskigt. Nu är frågan här hur vi ska göra nu. Jag tänker att vi vill ju ta dem. Sen vill vi väl... okej, okej, nu ser jag vad den är. Den är där. Oh my god, det var tur att jag tryckte en gång till där. För där var det en sån där nitrolåda. Men så kanske. Jag vill gärna se lite mer. Men jag tror vi ska göra likadant nu. Att vi bara ska droppa ner där. Och så precis. Och så gör vi likadant nu. Kom igen. Oh my god. Jag vet inte om jag fick alla. Fick jag allihopa? Yes, det gjorde jag. Nice. Ja, de var lite tuff. Men vi lyckades till slut. Faktiskt. Ja. Gött, då tar vi en till checkpoint. Och så går vi vidare. Lite nitrolådor. Okej. Inga problem. Oh, där var han, okej. Såg inte riktigt honom, men det gör väl ingenting. Bort med dig, såg jag. Och nu vill vi väl göra något sånt. Och det här är väldigt svårt. Jag är upp och ner, men det funkar faktiskt. Mm-hmm. Då vill vi ju göra något sånt. Även om det är väldigt läskigt. Samma sak här egentligen. Kan vi låta dig skjuta en gång? Yes, tack så mycket. Jag är rädd för dem där alltså. Jag har dött många gånger av dem. Okej, så, nej, vi ska se. Så ja. Och så ska vi bara droppa ner och bam. Nice. Jag tror vi har tagit alla lådor hittills. Det känns ju som det. Så det är ju rätt gött. Okej, vi drar väl undan från den. Så, shit on. Han blev riktigt ägd. Den där musen eller vad det nu är för någonting. Kom hit, nej, boom. Okej, vi kan väl göra så. Kom igen, så ja. Och akta oss där uppe nu. Okej, vi har en magnetsnubbe här borta. Som vi kan döda ganska lätt. Och så går vi väl och gör något sånt. Oh, där var han på väggen med. Missade jag nästan. Det hade kunnat vara lite farligt. Okej, kom hit med. Boom, bam. Och kolla, de dog där uppe också. Perfekt. Då går vi ner. Frågan är nu var vi kan hitta Hidden Gemmen. Den har jag inte sett hittills, men den kanske är här någonstans. Jag vet inte. Fick vi en checkpoint nu förresten? Jag tror det, va? Det blir lite osäker, men jag tror vi fick en checkpoint, så det är ju rätt nice. Ja, vi ska väl i alla fall ta de här då. Nu ska vi se om vi kan få allihopa. Det vore ju suveränt. Kom igen nu. Yes, där har vi den. Gött. Ja, den var rätt svår. Inte så jättemånga så här gömda lådor dock, så det är jag tacksam för. Men vi missade faktiskt en hidden gem och vi dog 16 gånger, så replay. Okej, så hidden gemen är väldigt hidden. Nästan typ så här, alltså jättedum. Den är där. Ja, jag vet faktiskt inte hur någon skulle hitta den utan att liksom vara noob. Det enda sättet jag kan tänka mig att man hittar den är typ att man bara är såhär, oj, vad höll vi på med, wow, och så hittar man den. Och ja, nu var inte jag noob, så jag vet inte. Ja, nu var jag dock noob.
Så där, där fick vi den. Ja, det där var väldigt svårt faktiskt. Det tog tog väldigt länge att få, alltså inte hidden gem då, men själva, ja, att inte dö mer än 3 gånger. Det var väldigt svårt på den här banan, tyckte jag. Men vi lyckades till slut och ja, jag känner mig rätt nöjd för idag faktiskt. Jag har spelat in i snart en timme, så ja, tuff bana, men vi klarade den i alla fall, så det var ju riktigt nice. Mm. Då ska vi se, så ja, vi gör väl säga att tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så ber ni en like, så ses vi i nästa avsnitt och vi ska klara av nästa bana som heter Stowing Away. Så ja, hej då!